Ja, man hör det nästan i bakgrunden. Som i scenerna innan en stor boxningsmatch. När någon säger, let's get ready to rumble. Det är stora händelser i vardande. Och mina vänner, det är måndag. Det är den 8 mars 2021. Och då, ja, då är det dags för ett måndagsmys. Först som sist så vill jag tacka er för era insatser. Och det här är fantastiskt att vara med om. Det rör sig, som ni själva upplever också, rätt så dramatiskt framåt. Vi sitter ju på parkett, om vi säger dem så. Eller om man ska rent då drista sig till att säga att vi utgör ju en del av scenografin i det här. Dock kanske något ofrivilligt, men ändå. Vi är ju med i händelsernas centrum i och med att vi befinner oss i vad som utgör kärnan på den djupa staten. Så tack för att ni följer kanalen, att ni ser till att den växer genom att be era vänner följa kanalen, att ni stödjer oss med gåvor och bidrag på Swish och Patreon och att ni fördjupar er på karlnorberg.se samt att ni följer vår telegramtjänst i det här. Det är ju en helt otrolig, det är en uppsjö med händelser som bara regnar över oss nu och många tycker naturligtvis att det är svårt att följa med och vi håller nu ett mer traditionellt mysoratorium här och jag tog av med den vita. Men vi får i alla fall ta och sakta ner det där med sarkasmerna lite grann och även om många skrattar åt det så ska vi trots allt ägna oss åt folkbildning, det är det vi håller på med. Och vi i allmänhet då, och jag kanske i synnerhet får en massa olika så att säga, propåer om deltagande i andra alternativa mediers verksamhet. Och det är ju naturligtvis på ett så vis att eftersom vi bara ändå pysslar med folkbildning och upplysning som vi gör så då är det ju vad det är liksom. Frågan är vad för skillnad det skulle göra va? Och det som det däremot gör att det skapar massa sådana associationsöppningar och det är ju så att säga en populär metod hos den djupa staten för att förklena och förringa och skjuta pianister så att säga och därmed omintetgöra innehållet i budskapet och eftersom det är i inte sällan i vart fall förekommer en del yvigheter i de här sammanhangen och framförallt så kanske den gemensamma nämnaren för alternativmedierna i så mått då är att de inte adresserar det här med telekominfrastrukturens betydelse och vilken roll som kraftförsörjningen för ett land faktiskt spelar. Och om det här då är en global företeelse där det är en part som så att säga styr det här. Ja, då känns det ju lite grann som att det är lite eljest helt enkelt. Om man dessutom inte adresserar det här med det valutafinansiella systemet och den ovillkorliga utveckling som det för med sig. Ja, då blir det lite svårt med trovärdigheten för i alla fall mitt vidkommande. Och med det sagt så är det inte det att det är kanske dåliga människor, det är inte det jag säger, utan det kostar för mycket tid helt enkelt att engagera sig. När, alltså, vi ligger så långt fram i det här med det vi håller på med så det blir som att backa tillbaka. Det går lika bra att titta på de här klippen som att jag ska sätta min studio hos någon annan och det kommer ju rätt mycket sådana förslag alltså. Och vi får väl se vad det lider men då får de rycka upp problemformuleringen en smula först kan vi väl säga. Och
mycket. Om vi ska börja någonstans idag så kan vi väl börja i USA där det framkommer då att i Wisconsin i Racine County då så har man testat det här riggade valsystemet med Dominion-maskiner och det har funnits närvaro av numera deltagare i amerikanska högsta domstolen och den här högsta domstolen är ju som alla har förstått rätt så korrumperad. Frågan är hur mycket korrumperad den är. Och det kanske man måste mäta ut från flera punkter. Och till det ska vi väl säga så här att när det gäller de här planeringshorisonten eller strategiska planeringarna så här ur de här många perspektiven så är det alltså ingenting som någon ensam människa sitter och gör. Det är sånt man har de här kvantdatorerna eller kvantumdatorerna till. Och den räknar alltså på alla möjliga omfall som man matar in som parametrar i det här. Och sen bestämmer de den datorn och spelordning för att få mäta av det naturligtvis också. Och ja, frågan är då om den här Amy Barrett är med på båten redan från början eller om hon har så att säga problem med adoptivbarnen i så mått. Det ska man tänka på. Det här är alltså planerat långt, alltså om är långt, då kan man säga långt då. Och de här kvantumdatorerna har varit igång med den här planeringen länge. Och när man så att säga sätter fart med det här ordentligt, då någonstans så upptäcker den djupa staten vad det är man håller på med. Och då börjar deras datorer i sin tur att räkna planeringsmässigt på vad är det som ska hända och så vidare. Och så får man de här så att säga, grövre mallarna. Men nu är det naturligtvis också så att det inte alltid går exakt som man har tänkt. Så därför kan det bli tidsförskjutningar i sekvenserna i det här. Men i det stora hela så är det dömt att gå precis som det ska. Det är så att säga redan förutbestämt. Och naturligtvis så kan ju den här AI, då, eller artificiella intelligensen, då, den kan ju användas för det allas bästa som syfte. Problemet är ju att den hittills har använts för någonting annat, det vill säga den har använts för enskilda nyttosyften. Och det kan man ju säga så här, det är inte särskilt lyckat. Det är det faktiskt inte. Och ja, vad ska man säga? Problemet för AI det är att det kan inte uppleva känslor. Den kan mäta vad man uppger som känslor. Det är preferenskartor utifrån människors beteende, men den kan inte själv uppleva känslor. Och där kommer den att komma till korta förr eller senare. Den är hur användbar som helst med rätt syfte och hur dålig som helst med fel syfte. Så är det också. Den kan alltså hantera det här med ekonomi och så vidare med rätt styrning och rätt inparametrar eller ingångsvärden. Men som sagt, dit är vi på väg, men vi är inte där ännu, även om vi så att säga är klart på den sidan om, eller den linje så att säga, eller Rubikon-punkten för den djupa staten. Det finns ingen återvändo. Katten kommer aldrig hoppa ner i den säcken igen. Det finns inte. Helt enkelt. En annan detalj eller sak med det här med att blanda sig i andra som har verksamhet som pågår och som håller på med upplysning och sen må den ju vara liksom av skiftande kvalitet. Men det är ju det att det tenderar ju att bli rätt så mycket diskussioner om vad som är viktigt och inte viktigt. Vad som är bärande och vad som inte är bärande. Och vi vill gärna hålla fast vid det här, vad är så att säga de grundläggande delarna och vad är fundamenta i allt det här. Alltså vad är till exempel krigets beståndsdelar och de, som vanligt då det här med telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen och de här sakerna. Det är ju sådana saker som återkommande hela tiden är avgörande och vi är lite sådär, ja, inte oentusiastiskt ska vi inte säga, men alltså begränsat positiva till att hemfalla då till olika, ja, vad ska man säga, obskyra rörelser eller konstiga benämningar. Och därför tar vi ju liksom det här med sekt, det tar vi för vad det är, helt enkelt. Det är en brist på andra argument,
hos den part som kritiserar. Och det förstår ju ni hur bra som helst. Och sen kan man säga så här också, det, många går ju på den linjen när de säger att det här är någonting som har med frekvenser att göra. Det kan man väl säga att i någon mån så är det ju faktiskt så. Och det är till exempel så när man känner, eller ja, om man säger, ser ur ja, gruppdynamiska utvecklingsperspektiv, då kan man säga så här att vi går ju mot högre frekvenser i det här, för att tillhöra fasen i så att säga, en FIRO-cirkel och så där, den är ju en fas då, och sen kontrollfasen är en annan fas, och där är det en annan frekvens då, då är det lite mer av, sen är det samhörighetsfasen när man så att säga prövat, men det är den högsta frekvensgraden i, eller frekvensen i den då. Och sen kan man ju röra sig fram och tillbaka mellan de här beroende på då så att säga olika preferenskartor hos individerna. Men eftersom ni i den här sekten då, med Ä och CK kanske, inte vet jag, på tal om påsar då, ni har ju då kommit så pass långt, så jag och andra med mig bedömer ju liksom att det är för mycket uppblandning då så att säga. Det skulle verka menligt på ja, den gruppdynamiska utvecklingsprocessen, om jag uttrycker mig som så då. Och det är så faktiskt, och det är viktigt att ni fyller den rollen nu, att ni har faktiskt en tröja på er, att ni har ledartröja på er i det här, och det måste man faktiskt respektera sig själv för, och därför också ta det ansvar som följer med det. Och det gör ni ju hur bra som helst, det måste jag säga, och det är fantastiskt att se hur snabbt det går när ni väl ser de här historierna, för de går ju igen hela tiden, det är ju aldrig någonting annat, det är samma jävla sjökvistar med olika kepsar hela tiden, och de har ofta, eller i vart fall inte sällan då, en samma hemadress då i de här sammanhangen. Sen kan de ju ha utlokaliserat mellan varven, men det är i alla fall en underfunktion av detsamma. Och det är bra det ni gör, och ja, vi kan väl ta Aftonbladet den 6 mars. Och vi skriver inte mycket annat än nah. Det står väl så här då, svenskt företag pekas ut, sålde spionutrustning till juntan då, alltså militärjuntan i Myanmar. Och alla vet ju i det här laget vem det är, eller vilka det är. Alla vet att Carl Bildt har suttit i styrelsen, alla vet att talesmannen för det här företaget ljuger som en borstbindare när han säger att han inte vet någonting om det här. Och det var ju länge sedan dessutom. Men om man tittar på budgetutdragen så finns ju kostnader för sån här utrustning införda i budgeten för 2020 och 2021. Så det är ju liksom vad det är helt enkelt. Och det är ju som sagt, det måste ju förmodligen upprepas rätt många gånger till då. Alltså de här klara lögnerna innan folk accepterar att det faktiskt ljugs hejdlöst från den djupa statens sida för att vakta arslet nu, alltså ifrån att bli stålgångsockuperad. Och det kan man ju ha viss förståelse för, att det blir ju nog en ganska rejäl övning i det här fallet då, eftersom det har handlat om hela världen under 100 år, va? Det kan man ju säga, att det finns nog rätt många förargade människor också i den här ekvationen. Och ja, man har ju faktiskt gjort vad man har gjort, och det får man stå till svars för vad det lider. Det är helt bortom allt, eller som vi skriver, eller som man skriver på tröjorna, helt jävla säkert. Du ska framföra varma tackar för tröjorna också. Dessutom helt jävla säkert alltså. Och det blir ju liksom här patetiskt då när Microsoft anklagar Kina för cyberangrepp, och Bill Gates är ju en marionett, och Microsoft betalar licensavgifter för att få vistas inom hårdvaran som utgör internet då. Och han kommer rätt så mycket till korta om de här licensavtalen bara sägs upp. Han kommer ingenstans. Han är helt torsk på minuten. Så det är, och dessutom är det så här att de här licensavtalen, de skrivs ju med fördel då med köpoptioner på aktier i det bolaget som köp licenserna då, av det enkla skälet att man vill beivra, eller vara så att säga preventiv
när det gäller missbruk, säger man ju då. Och det kan ju ingen liksom klaga på, att man vill ju inte liksom att någon ska komma och förstöra hela internet på det viset. Men det är ju som sagt egentligen bara vad det är. Det är stackel där också, fast från den djupa statens sida då. Eller då den del av djupa staten som kontrollerar då den telekominfrastrukturella funktionen. Och det blir ju lite sådär halvberst egentligen när man förstår det här. Det är samma sak hela tiden, och att man då försöker säga då att Microsoft anklagar Kina för cyberangrepp. Ja, men Kina anklagar ett fåtal svenskar för att på ett brutalt vis lägga sig i Kinas inre angelägenheter. Det tror jag nästan alla som följer den här kanalen kommer ihåg. Och därför blir det här bara vad det blir också. Och sen blir det ju inte exakt mindre tydligt av alla andra saker som händer parallellt då i de här sekvenserna. Och det är ju lite halvlustigt då när Martin Agård skriver om nu drabbas Sverige av konspirationspandemin. Och ja, det är väl som vi har sagt några gånger i, eller ja, jag kan väl säga så här, det var som sagt inte jag som hittade på det där med att jag är konspirationismens härförare i landet och sådana där grejer. Det är ju faktiskt Kent Werne som står på tv och skroderar om det här. Men i alla fall, nu har ju den här gode apotekaren, men journalisten Agård, han har ju då skrivit långa haranger nu, eller litanier, i Aftonbladet om det här. Och det kan man väl tycka vad man vill om, men det är också ett uttryck för att han är tvungen att flagga för det här. Precis som det var ett uttryck för att han var nog faktiskt tvungen att göra det han gjorde när han gjorde den här intervjun med mig. Och ja, det blev ju som det blev opinionsbildningsmässigt för Agård och Aftonbladet i den delen. De flesta konstaterar ju då att det var så där, helt enkelt. Han hade inte så mycket att säga, och ja, han sa väl i princip då, nej, jag vet ju inte vad jag pratar om. Sådär, så att det är väl vad det är. Nu har i alla fall Värde Agård börjat prata om den här, ja, vad ska vi kalla den, manifestationen som var i lördags då. Och den i sig är ju lite speciell, och man kan väl tänka sig att man släpper fram så mycket man behöver för att kunna få dit provokatörerna. Det ska de ha heder för, de som var på den här demonstrationen, att de inte gick i några sådana fällor. För innan man så att säga går på sådana där tillställningar, då ska man ha klart för sig att de öppnar ju för en annan typ av verksamhet. Och har man dessutom så att säga en ordningsmakt som har ett uppsåt som inte är allmännas bästa, då är det farligt alltså. Eller farligt, det är i vart fall inte särskilt lyckat för vad man försöker göra i stort i det här. Och nu fanns det väl både Antifa och det fanns folk från Expo och så vidare utan ansiktsmasker, och Expressen och vilka det nu var. Det var väl alla möjliga så vitt jag förstår. Och men samtidigt är det också ytterligare en dimension på det här. Det är ju att ursäkta, det skapas ju en medvetenhet för folk kanske som inte har så mycket på fötterna i de här sammanhangen. De blir ju ändå liksom, de noterar, och det blir någon form av känsloanslag som så att säga kan leda vidare. Men där gäller det ju så att säga att inte låta det skena, och därför var det oerhört bra att man inte föll i fällan med provokatörer och så vidare. För det är givet att det finns provokatörer där. Det är ju liksom det, och det är som sagt, man kan väl säga så här också, att någon behöver ju antisemiter, va? Någon har ju ett behov av antisemiter, så är det också. Och den ser ju naturligtvis till att ordna det för sig, så att säga, för att stilla det behovet, om man säger som så. Och det får man tänka på i de här sammanhangen, alltså det måste man tänka på. Det är inte så enkelt. Och vidare är det ju också så att det ska vi ta nu också, fast vi kommer ta det senare och igen då. Att, som jag sagt hela tiden då, så det är liksom ingen stor chans att
Donald Trump och Robert O'Brien och Steve Bannon och de här, att hon glömde bort parametrarna med att opinionsbildningen är vad som avgör allt det här. Jag inbillar mig att jag har sagt det några gånger faktiskt. Och det innebär ju också att kommunikationen, hur informationen kommuniceras, eller verktygen för kommunikationen, det vill säga plattformarna alltså, och i grunden då telekominfrastrukturen, också måste ha funnits med som ingångsvärden för den vidare kalkylen eller den vidare strategiska planeringen. Så måste det också ha varit. Om inte det här är rena jävla kalanka-showen. Men det tror jag faktiskt är någonting som de flesta nu som följer den här kanalen till exempel börjar förstå, att nej, så är det inte. Det är ingen kalanka-show. Det är fan någon som har tänkt här alltså. Och däremot så kan man säga också sådär att i USA så förstår man, eller jag ska säga, vi här i Sverige måste nog faktiskt ha en viss förståelse för att det går inte så lätt i de här delarna. Nu har man ju då i de här lite mer spetsiga poddarna då på YouTube då. Och vad det jag skulle säga också då när det kommer till det här då, eftersom man då har tagit hänsyn till att plattformarna är av betydelse, så kan man konstatera att nu börjar ett antal av de här mer kända eller framträdande poddarna eller individerna då börjar säga då att man är tillbaka på YouTube i april. Vi vågar påstå, men då blir vi väl nedstängda nu, men då får vi ta det liksom. I alla fall då, för vi föregår händelserna. Vi vågar nog påstå att här i kärnan så är det nog rensat både på Facebook och YouTube. Och förmodligen lite grann på Twitter också, skulle vi säga. Och men så som några klädsamhetsalgoritmer har vi nog kvar ändå, för det inte ska se för bra ut helt enkelt. Det får vi nog finna oss i. Men de gör ju så att säga en del intressanta insatser, som till exempel det här med hackningen av Microsofts mailgrejer då, alltså Exchange. Och ni kanske var fler som noterade att ni fick tillbaka alla era mail som ni någonsin har skickat från den mailadressen, eller med den mailadressen, eller fått med den mailadressen på den då. Och det var ju en intressant grej alltså, hur de bara dök upp helt plötsligt. Och sen finns det flera andra sådana här som är naturligtvis, ja, trevligt att konstatera. Så det är lustigt, men i alla fall. Vi kan konstatera att YouTube och Facebook och Twitter är för stora för att ta bort sådär rakt av. Över tid möjligen, men som sagt, det är ju ett kraftigt verktyg i händerna på enskilda nyttomaximeringsintressen, och det är ingenting som gynnar samhället i stort någonstans på hela jorden. Och det kan man ju ta med sig då i det här. Vi kommer vidare till det här med, ja, vad ska vi säga, konflikten, eller ska vi säga att ja, om vi nu ska kalla det, för det är ju ingen konflikt inom etablissemanget, det är ju en teaterkuliss helt enkelt. Men i USA så kan man väl säga så här att där är den ju lite värre, men det är också det jag skulle komma till nyss här, det att tappa bort mig lite här. Det är ju det att de har ju förstått nu någonstans att i den här familjen Wallenberg, den är ju intressant. Och det är ju liksom ett jävla bra steg alltså. Men problemet just nu är att de tror att familjen Wallenberg kommer från Schweiz liksom. Så är inte så alltså. De kommer från Sverige. Även om de har styrt Schweiz hur länge som helst. Alltså. De är inte från Schweiz. Det är som när Frank Bruno boxades mot Hans Lillen Eklund. Eller Anders Lillen Eklund från, ja, jävla Sverige där. Och Frank Bruno, han snackade i försnacket där om Hans Linnen från Schweiz. Jag blev helt galen liksom. Det skulle vara värsta skymfen att han inte ens kunde lära sig namnet i visst namn han gjorde. Alltså. Ja, jag kom på det lite senare att fan, han körde nog med oss lite där alltså. Så var det nog igen. Och hur som helst, i USA då så har man lyft i 17 delstater då på sanktioner av olika, eller restriktioner ska jag säga, av olika former när det gäller då gym och restauranger och kontor och sånt här. Och det är naturligtvis
ett tecken på att den här covidiotin, den håller på att klinga av, oavsett vad Martin Agård och Kaj Ahlmarkus och de här tycker om den saken. Det är verkligheten som knackar på dörren, men så ska vi samtidigt ha klart för oss att varken Kaj Ahlmarkus eller Martin Agård är ju förmodligen frivilliga i sin gärning just nu. Det får man också tänka på. De skriver som de är tillsagda. Det är ingenting som gör att förtroendet för det de påstår ökar. Det är helt jävla säkert. Och det är stackel med andra ord. Och det är väl, ja, Lynn Wood, han tycker att advokatyrket är väl vad det är. Och ingen har väl missat då att advokatyren drivs i enskilt nyttomaximeringssyfte. Och man kan väl säga att när enskilda nyttomaximeringsintressen ska blandas med allmänna intressen, så tenderar det att bli på bekostnad av de allmänna intressena. Med viss naturlig logik, helt enkelt. Det är bara så. Och den som har stiftat lagarna har ju stiftat lagarna med ett syfte och uppsåt. Och om man säger som så här, att om de enskilda syftena har verkat ledande i det här landet ända sedan 1600-talet och Axel Oxenstiernas dagar, då får man nästan misstänka att enskilda intressen har fått ett visst utrymme, trots allt alltså. Även om man vill tro att en och annan politiker var rätt så bra. Lynn Wood, han har förstått det här hur säkert som helst, och han förstår att det amerikanska, ja, rättssystemet då är vad det är. Och det framgår ju med all önskvärd tydlighet just nu med de här kontroverserna med Högsta domstolen. Och vi kan ju konstatera att en och annan advokat i USA kommer sitta lite löst till vad det lider. Och vi kan också konstatera det att Lynn Wood vet precis som Robert O'Brien och Donald Trump och Steve Bannon och så vidare, att det här globalt sett handlar till en inte obetydlig del om det svenska rättssystemet. Det har till och med Robert O'Brien varit framsynt nog att tala om för oss, för den händelse att vi inte skulle komma och begripa det själva. Men det gör vi. Så det är ingen fara. Vi begriper det själva. Det går inte att ha det så här, helt enkelt. Vi har inte ens en konstitutionell grund för att skapa någonting som skulle kunna misstas för att utgöra vad folk i allmänhet tror att demokrati är. Så illa är det. Och som sagt, en grundläggande förutsättning, eller den grundläggande förutsättningen, den absolut fundamentala förutsättningen för demokrati, det är alltså en upplyst och medveten befolkning. Den måste vara tillräckligt upplyst och medveten för att förstå sitt eget bästa, i vart fall på någon form av längre sikt. Det kan inte bara räcka med näsan eller första måltiden. Det får liksom inte vara känslomässigt, alltså. Det får inte vara i affekt när besluten fattas. Det måste tankemässigt finnas en framtida planering till grund för de besluten. Så mycket förståelse måste det vara. Och den måste alltså inte finnas hos 100% av befolkningen. Den behöver finnas hos en tillräckligt stor del, eller en tillräckligt stor andel av befolkningen. Ja, i princip så räcker det ju med om en person förstår vad som är bäst för alla och de andra hänger på, för det blir ändå bäst för dem. Men det blir ju lite tråkigare om den här personen som fattar det beslutet faktiskt inte fattar beslut som är bäst för alla och faktiskt inte redovisar varför är det här bättre eller sämre än någonting annat. Då blir det lite tokigt. Alltså enskild nytta
och transparens. De blandar sig inte så där jättebra alltså. Det blir lite dåligt där alltså. Det är mycket sällan som man hör den som planerar utifrån egna nyttoperspektiv tala om att det faktiskt är så och jag gör det här för med fullt medvetande om att det här sker på andras bekostnad. Det är mer ovanligt än man tror. Det är lite precis likadant, eller om man ska säga det, i alla fall snarlikt som att säga, som Tregaudi sa, alltså det är ovanligare än man tror det här med om man ska bevisa ett uppsåt, att en brottsling ringer till polisen och säger så här, jag tänkte förbryta mig mot det här och det här lagrummet vid det här tidpunkten på den här platsen. Det är inte fullt så vanligt som många tycks tro, faktiskt. Men nog sarkastiskt uttryckt om den saken. Vi har ju massa såna här lustiga typer som tycker till. Och en av dem som tycker till är naturligtvis presidentsonen, den yngre då. Han tycker en hel del om Andrew Cuomo, guvernören i New York. Och han är ju då i inte obetydligt blåsväder just nu. Och på tal om det här med att man körde så hårt med att Donald Trump var misogyn. Och de flesta kan ju faktiskt hålla med om att i ett materialistiskt samhälle så är, alltså ett materialistiskt orienterat samhälle, som det här samhället, så är ju pengar en rätt så viktig grej. Och vad ska man säga? Det är, om man tar en sån som Donald Trump till exempel, så det känns som att det ändå föreligger en risk, om man ska uttrycka sig lite enkelt, så att han fick ungefär de brudar han ville ha. Alltså. Utan några större... Sen efteråt var det säkert någon som kom på att de var nog inte forever där. Va? Så då kanske de surnade till lite och tänkte, då kör vi en annan variant. Och sen så drar vi ut lite stålar den vägen istället. Det kan man beräkna med, det får man nästan se det som. Men däremot den här Andrew Cuomo, han var nog inte riktigt samma, var liksom inte riktigt samma härad i så mått och en känsla av. Så då kan man väl tänka sig så här att Donald Trump när han tillträdde som president, han var väl sådär, alltså säga vad man vill om Melania, men ja, hon är nog attraktiv nog för honom i hans ålder alltså. Det skulle man kunna tänka sig. Och men Andrew Cuomo, han hade, kom inte så att säga, när han blev guvernör, då blev det nog liksom en annan femma, så han hamnade ju liksom, han kom på en annan inseglingsled helt enkelt. Och därför blir det ju ofta så att säga att de som är då karriärister i de här sammanhangen, de som kanske inte har så att säga levt ett liv innan, som gör det lite mer ointressant att hålla på det viset, de kanske är mer intresserade av det. Och därför ser vi, och det är naturligtvis en helt självklar grej om man ser det ur den djupa statens perspektiv, att det gäller ju att ha sådana människor, just exakt sådana människor. Och varför? Stacklat. Mm. Det är ju så. Så det ligger liksom i systemets inneboende funktion och karaktär att det liksom självgenererar den här typen av figurer på den typen av och de positioner. Och det gör ju naturligtvis ingenting bättre för någon, inte ens för dem själva, fast det begriper de inte. Utan då blir det liksom det här jättekorta perspektivet. Och dessutom är det så här då, när de så att säga inte har planat ut i sig själva då, så att säga, med någon form av balans då, själsligt, så då blir det ju ofta det här då, eller i vart fall inte sällan då, att då blir det excesser åt ytterligare. Det blir mer och mer, vad ska vi säga, om man tar som en primärdrift som sexualiteten till exempel, den blir ju då så att säga mer och mer långt ut på kanten då, åt ett eller annat håll liksom. Vad det nu är för preferenskarta den här individen har, en fråga då. Och till slut så, ja, det är ju lätt hänt så att säga, man inte söker felet i nära kärnan i sig själv då, om man upplever sina känslor som man gör och frågar sig, varför upplever jag de här känslorna? Ja, men då blir det känsloförstärkningar, den här ytterkant istället, det blir bara mer och mer extremt. Och därför har vi då, det är ju självklart liksom att det blir de här skeva grejerna längst ut.
Och det är ingen slump att kapten Klänning hamnar, alltså så vidare och så vidare. Och hela Stockholms byråkratin är ju just byggd på det här fenomenet, eller vad ska det sociala fenomenet ska vi kalla det för då. Det är liksom så det fungerar, och det här vet man om, de här sociala ingenjörerna, de vet om de här sakerna. Det är liksom ingen diskussion ens. Man har med i det här i sin strategiska planering. Man opinionsbildar kring sex, man opinionsbildar kring genus och så vidare i de här sammanhangen. Det kan ingen svenska missat vid det här laget. Och det är precis så det här går till. Och det är någonting som svenskar faktiskt i det här. Det är alltså, och det är fantastiskt, tycker jag, att vi faktiskt bor i Sverige. Och jag ska säga så här, att säg för 2 år sedan, eller 1,5 kanske, det var ett år, jag vet inte. Men så, det var en betydligt större misströstan hos mig i vart fall, än vad jag har idag i det här. Och det är ju fantastiskt att se, för det går så fort här också i kärnan. Och det beror ju just på det. Alla har sett, eller så otroligt många har sett. De har sett, du vet fan, kapten Klänning, vem är det? En idiot liksom. Ja. Och all skit som var kring honom. Han var ju liksom kvinnosakspolisen framför andra. Och jämställdhet, hej och hå liksom. Men i själva verket höll han på med minderåriga, med småbrudar och så vidare. Och det var det ena och det var det andra. Men det här, det är någonting som svenska folket... Ja. Den där jävla skiten, ja. Och koppla honom till Handelshögskolan, det är liksom inte skitsvårt. Alla kan slå någon Handelshögskolan och se att det finns någon jävla häxor där. Och det är samma häxor. Och det var samma Freivalds. Och det var samma Bodström. När han inte skulle få förlängt på Polishögskolan. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Och Handelshögskolan, vad är det för någonting? Ja, det där Epstein var bidragsgivare. Och den klarar i alla fall många av att koppla ihop med småbrudar. Det här är ju inte långa kedjor nu. Det är ju ett steg bara hela tiden. Det klarar de flesta av liksom. Och därför blir det mycket, mycket snabbare genomslag här. Jag menar, det var, och om man tittar utomlands då, eller man ska säga nu främst Amerika skulle du säga, då är det ju ändå så liksom att det blir ju lite sådär halv... Det blir en Montus här och någonting där och så vidare. Och det blir, ja men typ Wallenberg från Schweiz liksom. Ja men kom igen nu, då kan man, om ni har sett att det är Wallenberg från Schweiz, så behöver de väl inte ta upp Ericsson. Då kunde de åtminstone ha kommit fram till att ABB, som i alla fall ser på pappret ut, kunde vara lite grann från Schweiz. Ja, att det är från Schweiz. Nej. Det kan de inte. Det är helt omöjligt. Och det är ju inte liksom veckans detektivarbete. Det är så, kan man gå in på deras hemsida och titta. Men nej, det är Ericsson då som gäller. De har inte kommit till kraftförsörjningen än riktigt i tanken. Även om det faktiskt skulle kunna säga så här. Det är ju ett och annat strömavbrott. Är det ingen som känner så här? Ja men vad fan, det är strömavbrott i hela länder alltså. Det är inte så där, ja, några hus på en gata så där, utan det är hela jävla länder. Men känns det någonstans inte som att, lite i alla fall borde det kännas som att det är någon central grej som brister. Någon central kontrollfunktion. Eller? Ja. Och sen kunde man kanske titta på det. Och det står ju mycket riktigt. Det står också på hemsidorna. Har den centrala kontrollen på kraftförsörjningen. Det står också. Men nej. Det går inte. Som sagt. Det här är jordens genom tidernas största folkbildningskampanj. Och det egentligen är så här. Vi har i alla fall en otroliga... fördelen, det här räcker ju med att påminna folk om vad de redan vet till väldigt stor del. Det är ju svårare i USA då man ska påminna folk om vad de inte vet. För de tänker inte ta till sig. Alltså, här där vi får genomslag, då får vi det. Det går ju liksom så. Ja, men det är ju liksom, det blir Wallenberg från Schweiz helt enkelt. Frank Bruno jublar helt enkelt. Och ja, när det gäller Sverige så är det ju också så här att vi är ju otroligt beroende av exporten, har vi fått lära oss. Och det är ju för sant alltså. Förvisso har inte vi fått någon nytta av exporten. Den har gått till några få i vanlig ordning givetvis. Med då så att säga benäget bistånd av en politisk marionettadel. Men det här bygger ju naturligtvis också då på att den här tunga industrin och den här verksamheten, den är ju naturligtvis Stockholm byråkratiskt formad såklart. Det vill säga
korrumperad. Och ur omvärldsperspektivet så är det så här, men kärnan kan man inte lämna intakt så där, för då kommer den börja växa, cancersvulsten kommer börja växa, det går inte, den där måste rensas. Så, och därför har vi, uttrycker vi det här så här, att tung industrientreprenörssanering, ett kort och bra ord, men för oss svenska så är det faktiskt perfekt. Ja, och det är det här handlar om. De här, om vi nu säger att det här har hållit på sedan 1648. Och sen har det ju varit lite bolagsswappar och såna här grejer och lite olika fusioner hit och dit. Men i grund och botten så kan vi ju nog vara rätt säkra på att Stockholmsbyråkratin härskar rätt oförblommat i de här leden. Och det är naturligtvis ingenting man är sådär supernöjd med från andra länders håll, och speciellt de länder som är utsatta för den här Stockholmsbyråkratin själva. De är sådär lagom nöjda med det där. Och det är klart att när Kina köper in sig i Sverige, vad kan möjligen vara syftet med det då? Vad kan möjligen vara syftet med det egentligen? Ja, naturligtvis svenska medier styr att sprida kommunismen över hela världen. Men om vi då betänker att den här ambassadören i Sverige på 50-talet, när Kina uppstod, han som sedermera blev försvarsminister och sedermera glömde bort att behålla den telekominfrastrukturella kontrollen över Kina utan gav den till Ericsson istället. Om vi bortser från sådana obetydliga detaljer, är det egentligen då, alltså, ändå, för vi kan ju trots allt lägga till då, men Marcus Wallenberg sitter ju liksom i borgmästaren i Shanghais råd där, eller han är ju ordförande där till och med. Och det är den här jätteavlyssningsstaden som, eller så att säga bevakningsstaden, när de har jättesystem för att övervaka folk. Och Börje Ekholm sitter i Alibaba. Och Kina har problem med monopolmiljardärer som hård kommunistisk diktatur. Alltså det håller inte streck det här med att de vill sprida sin kommunism direkt. Det är ju faktiskt inte så. Det ska väl vara då att Investor är, så att säga, motvikten mot den här kommunistiska. Ja, eller hur? Och då kan vi ju fortsätta bakåt i de här historieböckerna, och så kan vi titta då om den här kommunismen som etableras överallt. Fanns det inga kopplingar till Sverige? Han är den här Palmegubben där, Palmeduttar. Och Indien, fanns inte han där? Indien, by the way. Finns det något Ericsson-företag där? Och så vidare. Det är liksom bara som det är. Det blir bara löjligare efterhand. Det är givetvis så att här hemma går, kvicknas det till, och det här med Varberg, eller Varböld då, det var ju en sak när det gällde korruption till och med i Varberg faktiskt, och nu varnar en sjuksköterska för AstraZenecas medicin. Och möjligen kan det ju vara så att AstraZeneca är en del av det långa spelets regi i det här, och den delen är inte ägnad att gynna Investor, för de som inte har förstått det än. Och man har planerat alldeles säkert i det här, och omfallsparametrarna är inmatade i en kvantdator. Var så säker, det är inte så mycket att diskutera faktiskt. Det kommer att visa sig också. Och i USA, så när det här börjar så att säga accentueras rätt så tydligt då under de senaste dygnen, så blir naturligtvis Joe Biden allt mer otillräknelig. Ja, de olika filmklippen på hans, vad ska vi säga, psykosociala prestanda, eller? Ja, det är ju faktiskt tragiskt. Det är det. Det där är inte roligt. Det där är ingen man som, alltså, han borde sitta i en park i en fåtölj och dricka en kopp kaffe eller en gin och tonic eller vad som helst med en solhatt på och titta på barnen som leker. Det är inte mycket mer, det är inte mycket kvar alltså. Det där är, ja, men det måste ju så att säga exponeras vad det här är för någonting. Och det gör man ju naturligtvis, folk upptäcker ju det här, och
amerikanska demokrater säger att det är ju fan att han ska bomba Syrien nu när vi inte får några pengar till befolkningen överhuvudtaget. Det är ju märkligt. Jag har en snubbe som är skyldig mig pengar. Han fick inga pengar. Så någon där på ett klipp. Och ja, det börjar ju komma långt ner. Och det är det som behövs. Det behövs alltså att många demokrater, till exempel i USA, förstår det här. Det är vad som krävs. Här har vi då ett självrättfärdigande som inte är så där jävla klädsamt i alla lägen. Och ja, man kan väl säga att det finns ju fan i USA också såklart. Alltså det finns sådana som Eric Swalwell till exempel som stämmer Donald Trump för att han har liksom, ja, blivit utsatt för känslor, ja, så att säga, i en otrevlig känslomässig belägenhet alltså. Det är ju alltså, ja, eller vad han tänker stämma. Men det är ju oklart, det är ju ändå liksom om Eric Swalwell med sin kinesiska där inte tvingas göra de här grejerna, för det finns, för det är väl inte det enda han har gjort, kan man tänka sig. För det är ju även där som här naturligtvis, att de som kommer i de positionerna, de kommer dit av en anledning. Och det är inte sin höga moraliska resning i ett system som syftar till enskild nytta. Det får man inte tro alltså. Då är man inte tillräknelig helt enkelt. Det är jättetrevligt att se det här utvecklingen överlag, och naturligtvis så blir det löjligt mellan varven när Christopher Wray säger att det finns inga bevis, och sen så finns det hur mycket bevis som helst. Men det är också så, frågan är vad han spelar för roll i det här, vad som är så att säga faktiska grunder. De är bara vad de är. Så det finns namn och identitet och någon har fått betalt och så vidare. Men ändå sitter han och säger. Fast han måste vara väl medveten om att det är på det ena eller andra sättet. Så är det ju. Och när det kommer till de här historierna med nätet då, som är den stora delen av det moderna kriget och informationshanteringen, så var det ju så att nu pressas alltså, eller pressades då, Apple från Spotify. Och för, ja, det gjorde de redan 19 alltså, men det är ju så att Apple och licensavgifter, det kan ju alla googla liksom, det är bara googla Apple Ericsson, Ericsson Apple, så kommer ni få upp då alltså att Apple betalar ju faktiskt licensavgifter till Ericsson. Och Spotify finns ju inte heller på nätet utan att betala licensavgifter. Och de här, så att säga, marionettmiljardärerna, de är ju vad de är i det här. Men de går ju så att säga att använda mot varandra, och det ser väl mest ut som Elon Musk, han är skapad som en sån rakt av liksom. Varken mer eller mindre. Och med allt vad det innebär med satelliter och så vidare. För att kunna komma till rätta med den här, eller de telekominfrastrukturella problemen sannolikt. För det här har man ju vetat om sedan mycket, mycket länge. Helt uppenbart. Eller helt jävla säkert då. Och ja, Vita huset sparkar då en sån här deras jämställdhetsfigur då. Och ja, vad ska man säga, det blir inte så bra för Joe Biden eller underlivsporslinet. Det börjar ju bli på den bogen nu att det är liksom pinsamt att raljera med han, för det är onödigt helt enkelt, för det är frågan om bara hur lång tid han är kvar, va? Men å andra sidan kan man säga så här, och det kanske, nu är det ju uppenbart så att just de här dygnen, eller det senaste dygnet, så har det ju eskalerat något så in i helvete här nu. Så att, ja, frågan är om det finns någon, vilka lösningar som finns i den delen då, så att säga, för att kunna hålla igång spelet så mycket längre till som det spelas just nu. Det är ju faktiskt en
mycket udda fråga. Och de här historierna kring hur valet eller efterdyningarna på valet 2020 nu, de går ju så där alltså för den djupa staten. Och då får man vara återhållsam i uttrycket när det gäller det här. Det är naturligtvis ännu lite mer speciellt med när då Ryssland börjar ta upp om de här skatterna då som försvann i samband med ryska revolutionen och krigen och så vidare i det här. Och det är ju någonting som inte saknar bäring på Sverige och den här bankdirektören eller bankiren Kassman till exempel, och Vilda Kassman på Storholm. Det här har vi tagit upp massa gånger. Det där kan ni ju läsa om på karlnorberg.se. Och naturligtvis finns ju den här röde bankiren, alltså Robert Aschbergs farfar, med i det här. Och ja, och sen den här gamla vanliga med Lenin och Stalin och som vi har dragit fram och tillbaka, ut och in och hit och dit och så vidare. Och ja, det är ju vad det är helt enkelt. Det är en teater. Varken mer eller mindre. Det är inte kommunismen det heller. Det är gärna vad man vill att vi ska tro, men det har ingenting med sånt att göra. Lika lite som att Adolf Hitler kom till makten utan IG Farben. Det är samma grej och det är dessutom samma intressen bakom, så det är inte så mycket att tjattra om i den delen. Det är många som börjar upptäcka det här med vad egentligen som har försiggått i det här landet. Och ja, vad ska man säga? 1941 var Marcus Wallenberg styrelseordförande i Norsk Hydro, det var den äldre, alltså häradshövdingen alltså. Och han var, det är Marcus Laurentius Wallenberg, han var alltså lite grann på nacken. Och svenskan försökte ju pliktskyldigast en gång i tiden då göra lite beskrivningar om det här skademinimeringssyftet när det började dyka upp. Det gick åt helvete helt enkelt. Man fick börja städa på internet istället. Och det har man väl hållit på med en stund, så det är lite sämre nu. Men ja, tillsammans med IG Farben och tyska staten beslöt man att bygga en aluminiumfabrik i Herröja. Aluminium var central råvara i den tyska krigsproduktionen. Utan aluminium, inga flygplan. Man ska ha klart för sig att Saab, Svenska Aeroplanaktiebolaget, bildades 1936. Den första loggan består av tvåmotorer, flygplan som tvåmotorer kära framifrån. Det är en Junkerbombare, sådana tillverkar vi på licens. Helt enkelt då alltså. Och då var det ju faktiskt så att Versailles-fördraget var ju liksom inte nollat sådär på det sättet, även om så att säga herr Hitler hade kommit till makten med diverse benäget bistånd från IG Farben då, vars aktieägare åtminstone ja officiellt också, så det var väl inte med det egentligen. Det var ju som det var helt enkelt, det var Investor och familjen Wallenberg då i det där. Det är mycket i den delen och vi har slagit ett slag lite grann för de här och hur omvärlden uppfattar det här, till exempel som Financial Times. De har ju, och det där är lite konstigt, för när de gör en undersökning av det här och konstaterar de då liksom att det är ju helt anmärkningsvärt, och det finns ju ett antal som har skrivit att det finns ingen sån familj eller dynasti på hela jorden som ens kommer i närheten och jämföra sig. Alltså sen är det ju inte frågan om pengar, redovisade pengar. Jag menar, det här är inte familjen som har fått en hel två akademiker att skriva en lång bok om vad de håller på med. För att det inte är någonting de inte håller på med, eller därför att det är någonting som de inte håller på med, de håller på med det. Och The Art of Cloaking, det är alltså bulvanverksamhetskonsten i, alltså bulvanverksamhetskonsten helt enkelt då. Konsten att gömma saker. Och då är det inte så, då är det inte årsredovisningarna och de här grejerna som är det centrala. Jo, de är centrala i så mått att det syns ingenting att de äger någonting där, eller så lite som möjligt. Det gäller att gömma undan. Det är lager på lager med bolag och så vidare. Det är bolag som ägs av förvaltningsbolag som kontrolleras av stiftelser som är insynsskyddade och så vidare. Det här är ju en konstform. Det är de här som har lett den här verksamheten på den här planeten i 100 år. Det är de som kontrollerar stora delar av
i materialrätten globalt och lagstiftningen kring det. Alltså de kom inte till de här länderna och etablerade de här telekominfrastrukturer och kraftförsörjning och sen då har man ju snott patent överallt såklart. Alltså. Ja. Alltså de har ju haft hand om telefonerna, de har haft hand om avlyssningen. Men innan alla andra hade fattat det, då har det gått rätt lång tid alltså. Som sagt, tsaren var ju ganska glad för sina ebenholtstelefoner med guldinlägg. Ja, tsarens underrättelsetjänst var förmodligen inte lika nöjd efter ett tag. De hade liksom ingen informationsfördel, kan vi väl säga då då. Och det här är ju samma gäng återigen. Och som sagt, det här med valet i USA, det är ju, ja, de här poströsterna är ju vad de är, frågan om dem alltså. De har ju försvunnit då, sen har de sedermera blivit utsatta för destruktion. Och ja, det är ju en tråkig historia, och de här poströsterna då ska ju förvaras då i storleksordningen 22 månader i då säkert förvar, där de inte kan förstöras. Så det är ju vad som säger utgör legitimiteten i hela den valrättsliga processen. Och det är ju alltså vallagar som föranstaltar att det ska vara på det viset. Det ska ju förvaras säkert, och det är ju som så här, gör man inte det, då är det ett brott mot vallagarna. Då är så säga, det är ju det som ska utgöra grunden för valet då, de här rösterna. Ja, då finns inte de helt enkelt då. Och det finns ju då en chain of custody också då, så att säga, en handhavande kedjan i det här sammanhanget, kan man säga då. Den är ju också en fråga i det här, den får inte lämnas utan uppsikt och sådana här grejer. Och så vem som helst kan gå in och tafsa på det här och sen komma och skrika om att nej, det är valfusk. Nej, säger de då, det är det inte alls, det tittar på valsedlarna. Och så har någon tafsat på de här då och ändrat och haft sig. Så det går ju inte. Så det är ju såklart att, och har man då, om inte nog med att man har slarvat bort de här valsedlarna eller inte kan visa var de finns någonstans, har man dessutom då vad som kan bevisa att destruerat valsedlar, då kan man säga så här, då är man ute på en rätt så tunn is alltså, så här, då blir det inte lätt framgent. Det är alldeles säkert. Ja, det är, och där befinner vi oss idag. Och det kan man ju säga, då kan man ju tänka sig att det kan ju utgöra anledning till att Joe Biden faktiskt inte haft någon, han har snart gjort hälften av sina 100 första dagar och han har fortfarande inte haft någon presskonferens. Det kan man ju. Ja, men det är som sagt, det är ju lite så här tråkigt. Man, ja, det är tragiskt. Man kan inte säga att, ja, det är lite sådär helt enkelt. Jag vet inte vad. Man är, ja, det är ju skrattretande, men man får faktiskt tänka också på att den där människan är nog inte helt tillräcklig. Liksom, man ska inte skratta åt det på det sättet egentligen. Däremot tycker Lynn Wood att det här med ekonomin är en fråga. Nu ska inte jag så att säga skriva någonting på kredkontot för Lynn Wood och de här i det sammanhanget när det gäller förståelse för det monetärmekaniska. Och ja, vad ska man säga? De tjatar ju om den här skulden och de, ja, vadå, 30 biljoner i skuld liksom. Ja, så vadå liksom. Men vad beror det på då att det är så? Jo, det beror på det gamla vanliga problemet med att räntebelastad skuld har en tendens att växa med tiden. Det är bara så i det här. Om det är liksom så själva centralvärdet eller principvärdet eller principalvärdet för valutan eller betalningsmedlet, då är det ju som det är. Det krävs mer pengar för att försörja räntekostnaden i och med att räntan ligger utanpå det nominellt skapade beloppet. Så är det bara. Och det käkar upp penningmängden helt enkelt, och den måste växa därför. Annars minskar den och till slut försvinner de. Och det är ju en trist historia helt enkelt. Men det var man naturligtvis inte alls medveten om när man skapade det här systemet. Inte det minsta. Det var faktiskt välvilligt gjort, och det var på den som var så att säga teknisk rådgivare i grunden för det här. Det var en häradshövding i det här som var då ansvarig eller rådgivande till Alma Schacht då på 30-talet. Var, som vi pratade om nyss, det här med bygga den här aluminiumfabriken. Det är samma figur alltså i det här. Och ja, införandet av BIS 1931. Och då krävdes ju då att
tre saker för att det skulle kunna göras. Och det var vad som krävdes också, de här tre sakerna, för att världsekonomin skulle återhämta sig, sa man då från bankirhåll. Och det finns ju böcker om det här, så det är liksom inte bara att titta i de gamla böckerna och se om de sa så här eller inte sa så här. Och det var ju då att Ivar Krygers imperium eller koncern då måste försvinna, och det var att det brittiska pundet skulle lösgöras från guldet. Och det var att det tyska banksystemet skulle reformeras. Och vi kan ju ta en analogi till det tidsmässigt och säga så här, att det inte är enda gången som de här svängningarna när det gäller fasta växelkurser och så vidare, eller fasta värden kopplade till valutakurser. Det har hänt flera gånger på 90-talet. Och det var samma namn Wallenberg inblandat då, det kan vi garantera. Och den som gjorde attacken mot kronan och pundet. Ja. Det var redan då som det var. Och Karl Gerhard, han sa till och med att bedårande rubel, den föll under jubel från kronan och pundet. Ja. Så det är som det är. Helt enkelt. Det går bara igen och går runt. Det är naturligtvis på så vis att Investor hade tänkt sig att kunna fortsätta det här spelet med båda sidor av konflikten. Och de insåg inte i tid att de här exploaterande parterna hade börjat samarbeta för att göra sig av med Investor. Det är liksom själva kontentan av det här. Och det är det problem som hela den svenska politiska marionettadeln idag måste försöka hantera. Och det går ju så där. Det kan man ju säga. Snällt uttryckt. Och det är bara att konstatera att det här har planerats under väldigt lång tid. Det har kommit upp till ytan sen Donald Trump blev president. Men planeringen för detta måste ha legat bra långt mycket tidigare. Även om man inte hade kvantdatorer på den tiden. Men det är klart att så här, precisionen i den strategiska planeringen ökar dramatiskt när man kan ha så att säga, närmast obegränsad beräkning av olika omfall. Det är mycket, mycket mer effektivt än vad det någonsin har varit. Och ja, det är naturligtvis speciellt med när man låser in den här horn beprydda figuren och inte vill släppa ut honom, för han kan då klaga då på det här och säga att det faktiskt föreligger valfusk. Och någonstans är det ju som så att det väcker ju alltid någon. Och de mesta grejer som kommer nu överhuvudtaget är ju så att säga ägnade att väcka tankarna i en omvänd riktning mot vad som har varit tidigare då. Och det gäller ju alltså jättemycket av det som kommer i svenska medier också. Det är så uppenbart dumt helt enkelt. Och det är faktiskt så att när de här strimlade, förstörda valsedlarna hittades då, så började det ju brinna någon sån här på lite mystiskt sätt på, i någon sån här lagerlokal också, där det sades av funnits sådana här också dessutom. Och det blir ju liksom så övertydligt, så man hör ju inte några sådana där mediala protester heller mot det, för det går ju liksom inte att säga så mycket. Utan de får ju säga sådana här bra saker som att ja, guvernören kom och han är en ganska trevlig och bra gubbe, och så bara väller in damer då som har blivit utsatta för sexuella oförrätter eller inviter eller så vidare. Och det är ännu värre naturligtvis. Det är Five Eyes har spionerat på hela Mellanöstern via den här strategiska Röda havskabeln då, säger rapporter. Och i Mellanöstern är det så vitt det är känt inte så mycket olika operatörer av telekominfrastrukturen. Och när de heter saker som Saudi Ericsson rakt ut öppet så, då måste även en amerikan, numera behöver man inte säga det i svenska för de förstår att det här också liksom. Ja, nej, men då måste till och med en amerikan börja misstänka att det här är något konstigt. De är redan på plats alltså.
Snart upptäcker de också att de använder sig av olika bolag för att så att säga göra det mindre uppenbart. Att det går inte att heta Saudi Ericsson, Yemen Ericsson ja, och så vidare. Det blir helt fel. Alltså. Jordanien Ericsson och så vidare. Det går inte. Alltså. Det blir alldeles för uppenbart vad de håller på med då. Det måste ligga så att man kontrollerar i kärnteknologin och lägen och bolag emellan som man har optioner i och så vidare. Och så vidare, och så vidare. Precis som man har gjort överallt annars. Nej. Och när det inte har gått, man har använt Telia också i jättemånga sammanhang i det här. Det är inte så mycket att diskutera. Och det här håller på att kräla upp till ytan nu, sista dygnet. Och det är, ja, som det är helt enkelt. Och alla i hela världen börjar, även om de fortfarande då tror att Ericsson kommer från Schweiz alltså, och Wallenberg också. Men de kommer ju hamna rätt. Alltså, precis som jag sagt, det tar lite tid bara. Men man tycker ju att det ska inte behöva ta sån jävla tid. Liksom. Men ja, som sagt, det är ju inte så att de fattar inte det här med den här föreläsningen som jag hade. Till exempel, de fattar inte alls det där. Alltså. Och i det amerikanernas värld kan vi nästan vara helt säkra på att de ser amerikanerna som jättestora och jättebra och jättestarka. De har liksom inte hajat det här. Det är ju inte så, de här människorna bakom det. Fan, det måste vara människor inblandade i det här också. Ja. Och det här gänget då som fanns då i vid och kring skapandet kring BIS och upptakten till andra världskriget och så vidare och kopplingarna mellan de här som sedermera blev då utrikesminister och CIA-chef i USA. De ser ut som de gör alltså, inte på något annat sätt. Och att AT&T och IT&T fanns i Nazi-Tyskland, det var ju som det var och IBM och allt det här. Och att Ford byggde, eller stod för industrialiseringen av Sovjetunionen efter revolutionen. Alltså det, man måste liksom tänka till här nu alltså. Det är bara så. Det går inte att göra så där lätt. Alltså. Och det är inte kommunister så där på det sättet. Och, ja. Och nazister är vad det är också. Helt enkelt. Det är en teaterkuliss det också. Och det är som det är bara med det här. Ja, och när då man på YouTube börjar, när man delar den här ett klipp då från igår, från Maria Bartiromo, då kommer upp en skylt så där, Rest in Peace Biden, som en pratbubbla på henne. Och så sitter Joe Biden med handbojor i en fångdräkt, alltså. Då kan man säga så här, det låter ju inte som YouTube. Så det gick ju inte förra veckan i alla fall, det är helt säkert. Utan då var det en sån här begränsning på Maria Bartiromo och man fick, klippet var 2 sekunder långt. Va? De gjorde ju så, drog ner tiderna. Så någonting har hänt på YouTube. Det är alldeles uppenbart. Och dessutom har då ett antal av de här amerikanska mer framträdande figurerna i det här utbildningsprojektet eller folkbildningsprojektet då sagt att de kommer vara tillbaka på YouTube innan, eller i och med april då, senast. Och ja, finns väl ingen anledning att misstro det, naturligtvis. Och ni som blir avstängda från Facebook kommer ju notera det att ni får visa legitimation när ni bildar ny identitet. Men det är ju också så att det går ju faktiskt ganska geschwint att göra det. Det är ju ingenting som händer ju ingenting på det viset alltså. Men man kan ju säga så här. Det kanske är någon som är intresserad av att det faktiskt är ni som är den identiteten. Så kan det vara. Särskilt om ni kanske har varit lite kontroversiella tidigare i de här sammanhangen. Men inte så att säga hoppa allt för långt utöver vad som är tillrådligt eller saklig grund då. Och då ska man nog sannolikt inte hålla på att orera för mycket med, omkring ismer och deras kopplingar till verkligheten i annan del än att det är tankeföreställningar hos människor. Rent praktiskt funktionsmässigt så är det faktiskt bara vad det är. Va? Och människors preferenskarta, eller rättare sagt människor kan ha en preferenskarta utan ismer. Men ismer å sin sida, utan människor med preferenskartor. Nej, det går inte. Och sen dog det en framträdande industrialist i Frankrike. Frankrike spelade en avgörande roll i samband med Kryger-historien.
redan där sitter grunderna i det här faktiskt. DuPont är ett kemiföretag som sitter med kopplat till det här också. Och Dassault är någonting som sitter ihop med BAE och Investor i det här. Och Investor är den här gamla vanliga familjen. Nu är ju så att säga de här grejerna någonting som vi vänder och vrider på. Ut och in, fram och tillbaka, upp och ner och hit och dit. Och ja, jag tror vi börjar få rätt stor klarhet i det här. Och över trätopparna så skjuter haubitsbataljonen genom Stockholmspolisen att man ska identifiera demonstranterna från i lördags. IB-affär, en åsiktsregistrering då, vad det var, inte längre tydligen. Eller tänkte sig här Bettan Löfving att han skulle lagföra de här för någon typ av brottslighet i stil med störande av allmänna ordningen eller brott mot polislagen eller något sånt här då. PL13 kanske, jag vet inte vad han har tänkt sig. Men ja, helt bedrövligt töntigt alltså att de ens, men som sagt återigen, med vilket syfte sker det här egentligen? I så mått då skulle man ju kunna tänka sig också så här att eftersom den här extremt korkade grejen kommer efteråt så där, så skulle man ju kunna tänka sig så här också, om man är, om det finns stackel påtaget då och provokatörerna är i anslutning till det här. Mm. Kan vara så också. Det kanske gick ut på att se till att inte provokatörer tog för mycket fokus av det här. För trots allt så är det ju så här också. Det rättsliga efterspelet som man har flaggat så hårt. Hur stor är chansen egentligen att det blir någonting av det här på det viset? Nej. Det är inte så stor chans. Så man får inte vara så snar när man dömer det här på det viset heller. Det kan ju faktiskt vara så att någon har tänkt till ur ett djupare perspektiv än vad folk i gemen kanske har själva. Det kan det ju vara. Och om man lägger till då att Sputnik rapporterar om det här förloppet, då kanske man ska tänka på, jaha, men de beskylls ju för att vara en ren propagandakanal av svenska medier. Det gjorde vi i vart fall tidigare. Det har de slutat med nu, av någon anledning. Mm. Hur blir det då då? Blir det fortfarande så himla obegripligt? Det ska vi tänka lite mer på, tror jag. Det är nog bra. Och naturligtvis finns det såna här käcka typer som Per Gudmundsson från Svenska Dagbladet tidigare, nu med för den här fantastiska publikationen Bulletin.nu. Ett riktigt jävla kalanka-spektakel. Och Gudmundsson, han är väl, ja, han har samma själsliga intellekt som jag vet inte vad egentligen. Han är faktiskt, ja, det är som det är med herr Gudmundsson. Och vi valde att kommentera hans idéer om att Stalins bensinmackar i Sverige betalade Vänsterpartiets hus. Alltså Gudmundsson vill inte höra talas om det här med Palme och de här grejerna. Och nej, nej. Och att Ford hade industrialiseringen, nej. Och att kryptograferna fanns där, och nej. Det vill han inte heller höra talas om. Och att kryptograferna var århundradets underrättelsetjänst bluff i västvärlden. Det vill han inte heller höra talas om. Nej. Och att Sverige kunde avlyssna allting som sovjeterna gjorde hela tiden. Det vill han ju inte heller veta av. Alltså, utan
Det var ju han Burling som tog en papper och penna och gick ut och satt sig i sommarstugan och knäckte det där bara. Ja, då vet vi. Bra där, Gudmundsson. Du är en klippa. Vi är imponerade helt enkelt. Ja, det är många som tycker att det är intressant med kungahuset och en av dem är han, Stefan Åström, plötsligt gammal Washington-korre. Och om vi säger så här att Per Gudmundsson är inget intellektuellt själsligt föredöme, så är han i alla fall i det sammanhanget i gott sällskap av herr Åström. Herr Åström, eller Stefan Åsberg heter han, ja, har förlänats hedersuppdraget att rapportera om Harry och Megans intervju med Oprah Winfrey. Fantastiskt, vilket uppdrag, helt enkelt. Man måste vara nöjd. Vänt i häckansvallret helt plötsligt blev han ansvarig för. Fantastiskt. Det kommer inte gå att reparera det här förödande reportaget för det brittiska kungahuset. Och möjligen är det så här att det brittiska kungahusets största roll skulle kunna vara den att det har möjliggjort det här skatteparadisfenomenet. Alltså offshore-banking-verksamheten. Och inte heller Sverige är helt oberört i den delen. Och möjligen är det väl så att det svenska kungahuset har samma exempel, dock av något tidigare datum. Och möjligen så hade någon tänkt till redan där, faktiskt. Och började i och med det dra på stacklet. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så. Och Sachsen-Coburg-Gothas tid går mot sitt slut. Var så säkra på det. Eller rättare sagt, det är helt jävla säkert. Ja, och dumheterna är ju inte obetydliga det här, och folk förstår att man kan ju driva med det här också och skapa saker på internet som inte är sanna. Det är ju inte exakt det mest komplicerade idag tekniskt sett. Och demonstration för mer coronarestriktioner i Stockholm då. Ja, vad ska man säga? Men det säger ju i alla fall så mycket att folk börjar begripa vad det här handlar om. Helt jävla säkert. Det är roligt att se och ni är fantastiska faktiskt. Och ja, på tal om skjuta över trätopparna då, eller så att säga over the top retorik för reflexiv kontroll, som vi valde uttrycka här från början, det var lite väl precis beskrivande, det kunde varit lite mer utförligt, det kan vi konstatera. Men i alla fall, vi gjorde så gott vi kunde. Nu är vi där vi är och det är vi jävligt tacksamma för, ska jag säga också. Och Biden, han förbereder att sätta igång en serie av cyberattacker mot Ryssland. Det är, med fördel så säger man till om sånt innan, alltså, så motståndare inne förbereda sig. Det är sportsmanship alltså som gäller för, då blir han under livsporslinjen här nu. Ja, men ja, man kan ju säga så här också, en annan aspekt som kanske inte alla tänker på riktigt i alla fall, det är det att, blir inte det här lite känsligt då för Ericsson? Om nu Ryssland dessutom har växlat upp densiteten, alltså närvaron på Ericsson i sin telekominfrastruktur. Är inte det lite konstigt? Och hur blir det för USA då då? Och hur blir det för Ericsson? Om det är så att Biden anklagar Ryssland för att hålla på med den typen av verksamheter då. Är det konstigt? Ja, en sak är helt säker i alla fall. Mitt emellan de här stolarna, mitt emellan alltså, där hamnar Investor. Det är helt säkert.
Och det kanske är lite konstigt. Kanske båda två sen kommer på att det inte är lite konstigt. Eller befolkningarna i båda länderna. I en större utsträckning kommer på att det här verkar ju jättemärkligt. Faktiskt. Lite skumt nästan på det viset. Ja, och det är ju någonting som kommer till oss naturligtvis. Och inte blir det just så jävla mycket bättre. Även om ja, Skånska Dagbladet har vi aldrig delat ifrån faktiskt. Så vi har ingen uppfattning, men vi tar dem på orden. För det har vi sett på flera håll att hela Ghana saknar el. Och det här är ju inte så att säga en detektivroman av särskilt komplicerad natur. Det här klarar vem som helst av att lägga det här pusslet. Man kan göra så här. Man skriver alltså Ghana Ericsson. Eller ABB Ericsson. Kan man skriva först. Kan man skriva Ericsson och Ghana sen då. Om man fortfarande inte tror på att det är. Och sen är man i mål. Det är hela detektivarbetet. Faktiskt. Och det är ju så spännande helt enkelt att se när det här går hem. Det är, ja, det är mycket i de här sammanhangen och det är ju för vårt vidkommande väldigt tacksamt att lägga de här pusslen för de innehåller bara 6 delar hela tiden. Ja, det är 3x3 och det ska bli 3x3 stort det här pusslet. Vi kan lägga dem lite olika kombinationer faktiskt, men det blir samma sak ändå. Ja, och det är många som tycker att det här med klimatfrågan är speciell. Jag såg en dokumentär, eller ja, med den här David Attenborough som jag när jag var yngre tyckte var väldigt trevlig att lyssna på. Jag tyckte det. Ni har ingen aning om hur många snedbedömningar jag har gjort i mitt liv av människor alltså på det sättet. Helt otroligt. Jag i någon mån så vill jag säga så här. Om jag nu är konspirationismens härförare i det här landet, så är det av en anledning kan jag säga. Så illa är det ju naturligtvis. Man måste ju prova, eller hur? Det har jag gjort. Hur som helst, William Attenborough där, alltså. Nej men shit alltså. Ja, jag vet inte, när jag hörde på det var ju många år sedan naturligtvis, men då, jag tycker inte han läns lät likadan alltså. Jag vet inte fan alltså. Och när man gör orden alltså. Ja, då kan man säga att det var så som det var. Och det här med klimatet. Nu börjar det ju kliva fram en hel del sådana här som William Happer. Och det är ju en... ja, han är professor emeritus vid Princeton. Alltså, han har suttit i regeringsförtroende... positioner så alltså i de här sammanhangen och ja, miljörörelsen är ju vad den är och vi kan ju då som exponent för det här och företrädare för som land då, företrädande land för den typen av verksamhet konstaterar det att det är ju inte så att miljörörelsen har undgått korruption i någon som helst omfattning. Det enda de inte har så att säga blivit belagda med att ha varit korrumperade i princip då alltså. Det är ju då miljöfrågan av någon anledning. Därför att den är ju som så här helig. Den bygger ju själva grunden på miljöfrågan bygger ju i så att säga deras fundament då i det här. Men annars har man låtit sig infiltreras då av islamiska fundamentalismer och det har ju varit liksom olika korruptionsfrågor hit och dit. Alltså det har ju verkligen speciellt får man säga. Alltså. Men som tur är så är de inte alls korrumperade när det gäller miljösammanhang. Där är de rättskaffens. Herregud ja. Tror någon det? Måste det ju vara så. Och att naturligtvis adresserar de ingenting med ekonomi och sånt där. Vad skulle de göra det för? Det har ingenting med någonting att göra. Och så vidare, så vidare. Så, här. Så ja, det där kommer att hamna där det ska hamna på den så att säga intellektuella soptippen där det hör hemma. Det finns inget annat. Marcus Oskarsson måste slå ett slag mot... Eller ja, det måste han ju inte göra, men det gör han ju då alltså. Hårt slag mot det brittiska kungahuset. Flera hårda anklagelser i Oprah Winfreys stora intervju. Och det får man väl nästan säga så här att även han säljer sig då till den här skaran med... Stefan Åsberg där, det är ju mycket speciellt, alltså Per Gudmundsson, de får ju faktiskt ta varandra i hand de här. Och det kan man ju säga så här, det är ju lite så här tråkigt egentligen, det känns inte bra när de faktiskt säger samma sak, alltså de här. Då får man lite känslan av att
fan, vi har varit lite lata faktiskt, det har vi varit. Vi är inte så jävla lite heller alltså. Det skulle jag aldrig ha tillåtits gå så här långt. Men vi var för upptagna av oss själva i den här delen. Att bekämpa något som verkar utan att synas kräver strategi att verka utan att synas. Det vet Robert O'Brien och det vet Donald Trump. Och det var där vi började den här dagen. Så, och vi har kravlat varvet runt. Vi kan väl säga så här att dokumenten om Sverige från Edward Snowden då från 2013 då med angående de här mötena mellan min gamla beundrare Ingvar Åkesson och Keith Alexander. Ingvar Åkesson gillar inte mig alls kan jag säga. Han skrev massor av meddelanden till mig och mejl och han skrev på öppet på olika sidor så här att jag skulle passa mig hit och dit. Vi kom aldrig överens han och jag helt enkelt. Och ja, sådär. Jag undrar om generaldirektörer skulle hålla på det här viset och det skulle jag skita i sån rakt ut på den tiden. Ja, och med facit i hand då, om man ser till vad som hände då sen dess då det här publicerades med handlingarna av Edward Snowden och SVT Uppdrag granskning var ju tvungna då för att skademinimera publicera de här, för det hade ju sett för jävligt ut för trovärdigheten om man inte hade gjort det alltså. Och här finns allt det här med, och nu står inte exakt Swedish Kings och Cyberwar i det här, men det är ju bara att gå in på kanova.se och skriva då Swedish Kings och Cyberwar i sökrutan, där man kan skriva X-keyscore också om man vill och ja, sådär. Man kommer ju fram i den här vägen helt enkelt. Det har vi skrivit mer om en, kanske, nej, men väldigt mycket om i alla fall. Jag kanske skriver mer om något annat, jag vet inte. Det blir naturligtvis så att även de här bitcoin-grävarna, säger man då, det är inte bitcoin-mining, alltså inte att skapa de här då, utan bitcoin-grävare säger man då, de har kört det rakt. Och ja, brytning säger man väl annars då, men det var väl detsamma kanske. Strömavbrott i Iran och Venezuela kan bero på energikrävande utvinning av bitcoin. Ja, det kan man ju säga. Det kan också bero på att den som har kontrollen över kraftförsörjningen och telekominfrastrukturen faktiskt bestämmer sig för att göra någonting för att motverka en utveckling som den inte önskar. Eller som det intresset inte önskar. Det kan vara det också. När det gäller Venezuela så kan man säga så att Nynäspetroleum är ganska viktigt i det sammanhanget för Venezuelas oljeutvinning, och man kan säga att Venezuela har en ganska stor oljeresurs eller energiresurs. Det kan man väl säga utan överdriva tror jag. Och när det gäller då telekominfrastruktur och kraftförsörjning så kan man säga så här att om man nu skapar elkraften då, eller ja, då måste man ju så att säga, och sen finns det turbiner och så vidare, allt det här, hela det systemet, och ja, det finns ett bolag där. Helt säkert. ABB finns i Venezuela. Det gör Ericsson också, så att de här kraftsystemen kan, eller så att kraftsystemet kan kommunicera, vara interaktivt då. Och de här styrprocesserna för det här, de är gjorda så att det funkar faktiskt bättre om de här ABB-systemen använder Ericsson, otroligt nog. Man skulle nästan kunna säga det, svårt att tänka sig att den skulle kunna tänkas funka på något annat vis. Så det blir ju inte så lätt för de folkvalda. Sen med det inte sagt att Maduro har gjort både det ena och det andra. Det vet vi egentligen ingenting om på det viset. Eller om han har så att säga smugit sig in under radarn med sitt egentliga syfte och uppsåt. Kan vi inte heller. Efter Hugo Chavez alltså. Han dog i alla fall. Det kan man ju säga att han gjorde. Det verkar ju inte vara meningen från hans sida. I alla fall. Han var på Kuba för att kurera till sig det med Kuba, som ändå har rätt mycket narkotikatrafficking. Och rätt mycket amerikanska baser. Ja, fast de är en hård kommunistisk diktatur. Ja, ni hör ju. Det är vad det är. Och det blir inte lika sarkastiskt raljant som när jag är ensam. Alltså, det är ju så. Men det blir inte lika roligt heller. Eller? Ja, men i alla fall, i det kalla Norden går kärlen djupt, det vet vi ju alla va? Och det hörde vi ju Evert Taube skalda för länge sedan. Här är den sköna sommaren. Och ja, i Finland så ser det ut som det gör.
med folkbildningen. Det klimatet är vad det är. Manegen måste krattas rätt rejält, så tycker man ju sig kunna uppmärksamma här då. För nöjeslivet infördes häromdagen också ett dans- och sångförbud. Det gäller ända till månadsskiftet juni-juli. Ja. Det är förbjudet att ha roligt och förnöja sig genom sång och dans. Det är ju inte så anmärkningsvärt alls. Det är ju ingen som reagerar på det. Jo, det är det faktiskt. Det kommer bli en hel del människor från Finland som tycker att vad fan är detta för skit liksom. Och det är meningen. Precis den reaktionen i det här. Kom igen nu, Norden. Kom igen nu alltså. Det är bara att bita i det sura äpplet som har varit. Och ja, det är ett par rejäla skadestånd kanske från Sverige till exempel. I de här sammanhangen är ju inte helt fel tror jag. Investor faktiskt har en del av ansvar för den här myten om Mannerheim. Kanske är dags att plocka ner den lite här. Vänsterknäcket hette ju trots allt Wallenberg i efternamn. Jo, det var inte utan anledning och kopplingarna till ja, Stella Polaris eller ja, finsk underrättelsetjänst som måste för, ja, materialet måste försvaras, förvaras i Sverige. Helmut Ternberg och så vidare i det här. Det går liksom inte. Och det är återigen den här föreläsningen om framväxten av den moderna djupa staten och underrättelsetjänstkollektivet. Det är liksom inte så där jättekomplicerat. Och för oss som är härifrån den kalla nord så är det bara att konstatera att det är inte särskilt många namn vi behöver lära oss. Och sen känner vi igen de här bolagsstrukturerna. Och sen är vi ju hemma med halmen, det är ju jättelätt alltså. Och som sagt, i Maricopa County har man ett problem. Man har starka indikationer på att de här poströsterna som har strimlats faktiskt är från det här valet. Och när det börjar dyka upp sån teknisk bevisning, då kan man säga att risken för att Joe Bidens minne ska försämras är oerhört stor alltså. Det får vi räkna med att han blir krasslig i någon mån. Och ja, underlivsporslinet har ju inte hållit sin första presskonferens än. Och det är ju kanske så att Kamala Harris ska få löpa opinionsbildningsmässigt gatlopp hon också. Det kan ju vara så det är tänkt. Det finns ju indikationer på att det faktiskt håller på att skorpa till sig en smula. Faktiskt. Inne i USA så är det naturligtvis massa saker som visar att FBI är, som vi alltid har sagt, någonting precis som CIA, som man måste tänka efter då. Vad är det man ska ha för någonting egentligen med de här frågorna? Och naturligtvis om det visar sig att FBI sitter och samarbetar då med CNN och läcker för att skapa opinionsbildning. Jag menar, då har ju FBI blivit ett rent politiskt organ och då ser det ju jättedumt ut för svenskt vidkommande att Expressen, som är bonjeräkt, är strategisk partner med CNN. Det ser ju jättedumt ut helt enkelt. Och vad kan det här egentligen föra med sig för någonting? Eller vad kan det... Det måste föra med sig massa saker. Och det här är ju inte så bra faktiskt för trovärdigheten för det svenska statsskicket och Stockholmsbyråkratin. Det kan man ju säga. Ingen har förstått någonting någonsin överhuvudtaget och allting är bara en slump. Ingen har bestämt något. Och ändå finns de här historierna eller så att säga berättelserna som dessutom råkar vara beskriva verkligheten om underrättelsetjänstkollektivet. De går ju att kolla, men det går bara lätt att verifiera. Det är inga komplicerade saker. Jaha, och finska presidenten, han tycker att det här EUs vaccinprogram, det håller på att skita sig totalt och han tycker att direkta uppköp är mer intressant. Och det kan man väl säga sig så här att närma sig Ryssland och göra upp med sin historia då, som sagt. Inte minst gällande investormarionetten Mannerheim tog det vara den bästa vägen framåt och ett rejält jävla skadestånd från Investor då. Ja, det får man se som ett rent axiom alltså.
Ja, det är ju liksom, det har hållits på helt enkelt. Det är, ja, han lovade i alla fall då, eller lovar i alla fall då, han inmisterar att inte göra någonting förrän det ryska vaccinet är godkänt då. Och EU är ju hyfsat beroende av Ryssland för sin energiförsörjning. Det här handlar ju som sagt om att spräcka en massa olika konstellationer. Ja, NATO, EU och Israel i sin nuvarande form. Och... Men som sagt, ett stort Israel, det är inte att förringa. Där alla människor har samma förutsättningar och står under, så att säga, en internationell lagstiftning, eller precis som Sverige borde göra, ha en internationellt gällande lagstiftning. Det vill säga, man kan inte åka runt hela jorden och muta andra länders regeringar och statsöverhuvuden och så vidare och så vidare. Och sen inte ha straffpåföljder på det hemma. Det verkar värdelöst. En annan som tycker det verkar värdelöst med Sverige och det här, den här verksamheten, det är den serbiske presidenten som har blivit avlyssnad bara blyga 1570 gånger, de 1572, om jag kommer inte ihåg. Och ja, men okej då. Det där är ju, återigen, vi ska göra det här jättesvårt. Detektivarbetet, skriva Serbia Eriksson. Det måste man klara av. Det är bara så. Och i de här regionerna så hittar man alltid Carl Bildt. Antingen det gäller Kosovo eller Albanien eller Dominion eller vad man nu väljer att titta på i stort sett. Så hittar man samma gäng. Och man hittar då Open Society i de här sammanhangen också. Och i Open Society sitter Daniel Sachs som är gift med Fanny, eller vad säger man, han är syster till Fanny Wallenberg, bror till Fanny Wallenberg ska jag säga, och så vidare. Ja, det är, man kan säga att den intellektuella spänsten i de här resonemangen börjar bli lite, det är ju bara vad det är, och nu har vi sagt det så många gånger, men vi nöter vidare. En annan detalj som man ska tänka på, så är det så här nu, och det här är lite intressant då, därför att Joe Biden, han blir krassligare i och med att de här Maricopa-grejerna dyker upp. Och ska man göra någonting så ska man helst göra det innan han får, så att säga, bli utlyft och satt i handfängsel då, eller frihetsberövad. Som den här bilden som var från Maria Bartiromas Sunday Morning där. Eller Sunday Morning's Future heter det. Då är det så här nu att Ryssland och Assad har gett sig på en konvoj. Med stulen syrisk olja, och det här är då någonting som drabbar Turkiet som har hållit på och varit kvar där. Och man kan väl säga så här att oaktat om det nu är den djupa staten i Turkiet eller om det är Recep Tayyip Erdogan, för vi det vet vi ju inte egentligen, men vi har ju våra aningar vad det handlar om, men vi kan säga så här, varför har man inte gjort någonting? Jo, man kan säga så här att nu kan man tänka sig att i den femte paragrafen i Atlantpakten, alltså NATO-paktens, så finns det en sån här solidaritetsklausul. Blir en medlem i Atlantpakten angripen så betraktas det som ett angrepp på hela Atlantpakten. Och det innebär att det finns ett solidariskt ansvar och, så att säga, svara upp mot det här. Och då är det ju så här då, att det här kommer samtidigt då som de här, ja, uppgifterna från Maricopa County. Då kan man säga så här, då kan du kanske lika bra att, jo, då blir lite, ja, så jag måste ta lite, och han har ju sagt det själv liksom, att om han och Kamala inte tycker lika så tänker han sluta liksom, men då kan han göra det och så här. Och så kan ju faktiskt Kamala Harris få bli president, och det första hon får i knät då, det är att den här skyldigheten att bedöma det här som ett angrepp mot NATO-allierad då, och därmed respondera med en symmetrisk eller asymmetrisk insats, det vill säga det faller på henne, och sätta då USA på krigsfot i det här. Skulle man kunna tänka sig. Och det är väl en bra början. Och frågan är om hon vill göra det. Och så att säga, för man kan ju säga så här, något så här jättestöd i den allmänna opinionen för en sån insats. Där kan man säga att hon sitter emellan stolarna så det räcker, va? Ja, kors i ärslet, sa kärringen när hon satte sig på lien, va? Var det inte så? Det tror jag. Och som sagt, det går lite segt för det här gänget även i CNN-sammanhang. Den här eminente herr Cuomo i New York, han
Han behöver lämna helt enkelt, säger demokrater numera, öppet. Och det är inget styrktecken för den djupa staten, kan vi lägga till. Det är även så att ett danskt avslöjande kommer idag och Nordea investerar i vitryska statsobligationer. Det här sker alltså i princip samtidigt som BlackRock tvingar ur Sampo ur Nordea i Finland. Att Danske Bank och är tvungna att vika sig i Danmark för SEC, Security Exchange Committee, det är helt självklart för penningtvätten. Nordea har liksom inte sådär skitmycket att säga till om i det här centralt sett. Och Danske Bank i, eller så att säga Nordea i Danmark, är någonting som är extremt underdånigt i de här sammanhangen. Och ja, det är väl ingen som kan skylla på Danmark för det här. Och det är naturligtvis så att ja, oppositionspolitikern Pavel Latusko, som tidigare var kulturminister i Vitryssland, ger inte så mycket för deras argumentation och menar det är en vacker önskan från det att föra Belarus i rätt riktning genom investeringar, är enligt honom dessvärre omöjligt. Okej, ja, men då så, då får man ju kanske anta att om det är omöjligt och de gör det i alla fall, då måste det bli i så fall bero på att den här värde Latusko då önskar sig någonting annat än vad som är möjligt. Och den som gör den här investeringen önskar sig i sin tur någonting annat än vad Latusko önskar sig. Det tror det väl vara den rimliga slutsatsen utifrån den skrivningen ändå då. Och bästa sättet att utöva inflytande är att sälja de vitryska statsobligationerna, hålla fast vid dem. Det innebär bara att förlänga Lukasjenkos diktatur. Ja, det kan man väl säga. Uppenbarligen har då Nordea i Danmark en annan idé om det här, vilket då kan ses liktydigt med vad Kreml eftersträvar i de här sammanhangen. Om någon undrar varför Danmarks entusiasm för Sverige verkar ha svalnat en smula, så finns det alltså parallella tecken på vad det kan bero på i det här. Det är naturligtvis också så att Sverige har en situation där vi måste, så att säga, rensa Stockholmsbyråkratin, rensa ur Stockholmsbyråkratin ur samhället i de här delarna, och det är ju alltså en uppgift som är monumental. Det kommer bli folkbildning så länge vi lever och längre ändå, helt säkert. Det är, även om så att säga informationsrörlighetsklimat och systemen är så är mycket mer effektiva, så det kommer att krävas en pågående insats för alltid i de här sammanhangen, för människan är som den är i, så att säga, innan den är utvecklad och innan vi har kommit föds tillräckligt många. Det lär ju dröja om det ser som så. Men i alla fall så är det så att det här gäller ju den tunga industrin, och där ibland så finns skogsindustrin och gruvindustrin. Så är det. Och naturligtvis kraftindustrin också. Vi kan konstatera att för att göra det hela riktigt jävla dumt, så tycker Ebba Busch att det är en hedrande utnämning det här med att utse Agnes Wold till årets kvinna. Och ja, det är många som tycker att Ebba Busch är bra, men hon och sin sida skulle nominera Kamala Harris som årets kvinna. Men det går inte runt och det är inte samma sak om igen. Det sitter inte ihop. Ingen känner varandra. Det är bara tillfälligheter. Alltihopa. Med det, mina vänner, är det här måndagsmyset lite slut då. Och det blev ju långt så det räcker i alla fall. Och jag hoppas ni inte svimmade av uttråkning, trots att jag var ensam i det här och inte så att det var lika raljant som jag kan vara annars i sällskap. Men jag måste spela teater då också. Det är roligt och det är bra, fantastiskt på alla sätt och vis, och vi är så tacksamma för era insatser
med kanalen med gåvor och bidrag på Swish och Patreon och att ni fördjupar er på karlnorberg.se samt följer telegramtjänsten. Med det så önskar jag en trevlig måndagkväll och så hörs vi på onsdag om det inte blir några alltför stora utsvävningar händelsmässigt i morgon. Okej, trevlig måndagkväll.